Hallå gamers, ute, välkommen till mig i smutsen. Tales of Systeria tittar vi på. Vi var väl klara med den här staden. Vi ska dra vidare. Vi ska till det här vattenfallet norr om Lady Lake. Vad vi pratade om, tror jag. Ingen mer kista där, bara en häst. Nej, vi kutar ut. Jag misstänker att det var där vakterna stod och vaktade vid bron. Vi kommer komma över där nu. Om vi kollar lite så ser det ut som search the father for father. Gather holy water from the waterfall of Galahad Ruins. Det är dit vi ska. Och Galahad Ruins antar jag är den typ uppåt här någonstans. Får vi kolla skylten för att vara riktigt, riktigt säkra. Village Caleb Morgan Falls, Galahad Northeast. Northeast. Då är det... Där är Galahad Ruins. Men vi tar den här långa vägen runt. Vi gör det. För det var ju en stenbumling där uppe förra gången. Så vi kan ta den här långa vägen och slåss lite mot vargar eller vad det var. Wolves. Okej, är det två performer rejuvenation? Jag trycker är det två, händer ingenting. Händer ingenting, jag trycker är det två. Wild, armored aside and idle, okej. Det är det här, och sen... Rhapsody, okej. Nu är det så. Kill them all. Varför? Det här känns ju helt meningslöst att göra sådana här mot sådana här skitmonster. Jag får en fisk. Bra. During armization, armatization. Var det ju idler otherwise before we come here? Man, ja. Fick väl lära oss det också. Det är en ormjävel där framme, grymt. Kista där uppe. Håller lite till höger, kolla läget. Här var ormfan, ska vi besegra. Vill ju inte missa någon sån här points of interest eller items eller något sånt där skit. Hej på dig, orm. Nej! Ta. En, två, tre. Nej. During a minute, hold down R2 in the middle of a combo to release a banish blast at the cost of one blast gosh. Performer, så ja. Ja. Jag tror jag lyckades. Eller om jag inte gjorde det så... Kände... Ah, det är så mycket skit att lära sig. Village of Kylfe. Ska vi kolla in Kylfe? Och sen ska vi gå till Galahad Ruins. Så Kylfe är där uppe. Där har vi en vargjävel. Vi ska springa upp först och kolla den här kistan. Så vi inte kunde gå igenom där. Den ser ut som att jag ska kunna öppna utan problem. Sunglasses! Oops! I was awesome again! Deal with it! Ormar, vi kollar. Så jag bara... Okej, vi går ut och kollar här innan vi fightas lite. Varför vi vill fightas är ju för XP:ns skull. Det är alltid bra att försöka samla så mycket XP som möjligt när det ändå är hyfsat lätta mobs att göra det på. Då ska vi se hur bra det här går utan. Det vill säga utan att göra armatization. Jag hoppas att det går lika bra för det. Och. Ser. Ja,
måste undan. Ja, vem springer du ifrån? Det känns så här abrupt att man klarat bara. Yes. Vi har ju en herb där någonstans. Vi ska ta den här vargen först. Fem vargar. Jag bara mashar knappen än så länge. Det behövs inte göras någonting märkvärdigt. Grade is a ward off the each battle. You get more grade if you're fighting style particular flashy. In areas where the lord of the land is unlocked, earning grade will increase the blessing level, eventually awarding you further bonuses. Här var det lite random, eller rätt med tummo. Vi plockar upp den där. Lavender. Tiger Blade. Tiger Uppercut! Equipment. Oj, shit, det hände jättemycket här. Jaha, nu Remedy var, nu kollade inte vad som stod där. Slarvigt om mig. Jag brukar få snabbläsa lite. Vi har en sparplats där. Och där har vi Village of Kylif. Som verkar ha brunnit ner. Så det, vi ska kolla läget där lite till. Det verkar inte vara någon... Bra. Apple gel. Så vi sparar här, givetvis. Ja. Följer ytterkanten först, givetvis, för att kolla. Inga druppta grejer, gömda, nej, inga direkta kister, nej. Kolla om vi kommer in i någon byggnad. Det var ju en byggnad som såg hyfsad intakt ut. Den där kommer vi inte in i. Den där heller. Vad hände här? Antar att det kanske kommer ske någonting här. Det känns väldigt lustigt att de skulle byggt upp det där. När spelet i övrigt innehåller ganska få detaljer, skulle jag vilja säga. Och i och med att en sparplats ungefär, känns det definitivt att vi kommer använda och återkomma till det här området. Nu ska vi se. Här uppe verkar det inte direkt finnas någonting. Där borta kanske en kista uppe till höger. Vi hade ju någon varg eller orm här nere någonstans, va? Hade vi inte det? Då hade vi en varg i alla fall. Men för mig så tyckte jag såg en orm någonstans också. Ja, tar vi vargen då. Hej, Wolfie. Oh, bam! Det känns som att man kan bolla dem i luften ganska bra om man lär sig. Amber Boots, vi ska kolla lite equipment här sen. Nu kommer vi ytterligare en sparplats. Får vi mer info om någonting där? Save the game. Kan, i rollspel så här, man kan inte spara för mycket. För hux-flux så kommer ett nytt mobb så ser man bara körd. Det brukar kunna vara så. Som här framme där uppe har vi en ny mobs. Ska vi kolla läget här då? Battle actions. Oh shit, man skulle potentiellt kunna få ett technical character change. Den behöver vi inte ha, men vi kan slänga på den i alla fall. Det var någonting equipment här.
Ancient Sword. Nej, de ska vara kvar. Earrings. Den är snart max där, grymt. Nej, ingenting att ha. Void Ring. Defense 4. SC Recover upon successful evasion. Det kör jag inte så mycket. Battlebots. Shepherd. Battle Garment, Amber Tiara. Ja, det verkar ju som att vi ändå på något sätt... Princess Disciple. Fashion. Sunglasses. Ha ha. Fan töntigt. Nu drar vi vidare. Verkar inte direkt finnas någonting upp mot vattenfallet. Men vi drar dit i alla fall. Ja, vi tar den här medans. Sen tar vi vattenfallet innan vi tar ny mob här. Stata Monolith. There are 5 skills per group arranged with the following correlation. Attack, non-elemental paralysis, art, fire, blah, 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 blah. Givetvis, jag ska kolla läget här först. Som jag såg att jag kunde gå ut här så vill jag ju kolla läget. Det känns ju... Givetvis. På något sätt kommer jag kunna komma hit. I promise to be burn off our mission. Ja, jag vill komma in där. Någon gång. Men nu ska vi nytt mob. Vad är du för något? Du är en typ en vold wolf. Du ser halvlivsfarlig ut. Managar. Yes! Därför man ska spara mycket. Nu fick ni se det. What the fuck var det där för någonting? Jag blev uppkäkad som en brutal kall. Han var ju verkligen inte att leka med. Får vi göra om den här. Så, bra. En apa increased. Sen undviker vi honom. Vi vet vattenfall är ingenting så vi behöver inte springa dit. Kista här, trevligt. Apple gel. Typ han gjorde bara några få attacker och sen var det klart. Så frågan är om han spanar jämnt eller om det är en tillfällighet. För jag gjorde typ ingen till typ låg damage på honom. Så honom undvika för fulla muggar. Vi sitter... You touch it, but it doesn't seem like anything you need to worry about for now, okay? Skulle vilja ta den där jäveln, men det får acceptera att jag inte är tillräckligt bra gerad slash level för att ta den. Rakt fram om en kista så utbär man vad som kan vara. Budget, budget. Det känns ibland som att det är jävligt svårt att ta koll på honom. De kommer ner till så här lite hälsa. På något sätt så hänger de kvar där. Difficulties
settings igen. Jag kör väl på, kommer inte ihåg vilken jag valde. Här har vi en herb i alla fall. En sage. Där har vi en sten som vi inte får bort. Där har vi till sparplats. Jag har inte en kista någonstans. Gud, nu smackar vi på honom här. Oj. Haha! Gick vi upp i level i alla fall, det är skitbra. Det var en kista någonstans. Kunde jag se så fel? Tog jag någon sten här för en kista? Ja. Oh. Okidoki. Och här har vi The Ruins, vi kollar kartan. Oh. Innan vi gör något, innan vi ens sparar, så ser vi till att utforska allting här. Såg inte ut att finnas någonting. Nej, bra. Sparar vi om där? Vi vill ju inte spela den här lilla biten vi precis gjort. Det blir mycket sparande ibland. Nu kör vi på det. Galahad Ruins. Wow. But should we be aware of World War Tactics of Solid from a lookout? Här kom det stopp helt enkelt. Här kommer vi inte vidare. Okej, då har vi sprungit hela vägen hit i onödan, tror jag. Kan man inte warpa mellan save points? Det var ju hur jävla grymt som helst. Jag spelar Dark Souls så mycket. Kan vi inte flytta på den här stenen så den här genvägen kommer igenom? Okej. Okay. Vi försöker undvika all combat, det gick ju inte så jävla jättebra. Nu ska vi leta efter, vad hette han? Gandalf the Grey, nej men han... Man måste ju springa runt allting, det är det som är sura. Men här är kartan, vi ska search for Father Brainor. Han är säkert i Lady Lake, jag skulle inte sprungit ut här. Skulle liksom bara, kan jag inte glida ner här? Vi ska ju åt det hållet, nej jag måste springa runt. Ja men vad? Hur snabba är ni egentligen? Eagle! Det här, varför jag säger det är för att det är värsta skriket där. Så. Jag ser att en varg runt hörnet. Nu kollade jag inte den här. Flamen. Skitsamma, nu. Nu ska vi hitta. Kono choushi de iko.
Jag menar att jag dödat alla här. Sometimes in the future you will be like to counter enemies that seem far too tough to defeat. Oh, jag har gjort. You may need to level up battle against such enemies, but it's equally useful to review the knowledge you have gained up to now. You may already hold the key defeating the formula foes. Okej. Okay. Jag ska dit och kolla och... Pff, flame. Så nu springer vi tillbaka igen. Det är så här det är ibland när man inte tänker på saker och ting rätt sätt. Varför jag springer tillbaka nu är ju för att nu riskerar jag inte att råka på de här vargarna och skit som jag redan har mött när jag var på väg tillbaka till byn. Eller byn, Lady Lake. Men den där jävla aset där uppe till höger som ni ser, han står och viftar med sin svans. Honom, han är livsfarlig. Undvik för kung och fosterland. Kolla. Nej. Det var ingen kista där någonstans. Så tog för den där stenen tog jag visst för en kista. Ja, ja. Vi ska bara pröva flame. Då har vi i alla fall prövat allting. Yes! Vad skönt! Kör vi då. Kom igen väl. Ja. Putting mashing for the king! Amber garment. Weakness and resistance. Oh, bra, bra, bra. Då kollar vi kartan här så ser vi att det är det till höger vi vill gå först. För den tog stopp. Och sånt vill man alltid, när det finns en karta som är väldigt bra så här, då vill man utforska det först. Kolla. Targeting. Okej, här finns det ingenting vi kan göra åt. Han såg ut att vi skulle elda lite till. Ser inte ut att vara någonting i taket, inga blubbs. Bra. Mango sorbet. Nu kolla! Leeches! Det gick ju bra ändå. Leeches. Se hur länge vi spelat. Okej, vi börjar. Snart dags för att runda av. Så vi kör fram till stjärnan så vi kollar så vi vet vad som händer. För sen har vi två vägar att välja mellan. Det är bara att masha på. Än så länge, bortsett från den där nasty färggranna vargen där ute, så har det varit väldigt lätta strider. Vi får upp väldigt mycket proffens och sånt där. Nu ska vi kolla. Max, Ancient Earrings. Då switchar vi då. Jag vill ju inte ha Ancient Earrings. Eller, man kan ju levela upp något annat så får man bättre proffens. Eller man kan ju smälta ihop dem eller vad det nu var. Wow, det här är värsta pilbågen. Grymt, nu blir det story. Nu blir lite prat. Shinki desu yo, kono yumi. Shinki? Soda. Kono yumi ga shinki te? Dou yu mono?
神器は同志と天族が行うカムイの姿を決定づける、いわばカムイの型ですわ。カムイの型。そっか、ライラの聖剣。そう、レディレイクの聖剣も神器です。それでライラのカムイは剣なのか。ねえ、ライラの聖剣を使えば他の天族ともカムイできるのかな。それは場合によりますわ。まず以前言った通り、同志であるスレイさんの主神である私の陪神になってもらう必要があります。陪神とは何なのでしょう。わかりやすく言えば、私の力の影響下に入ってスレイさんに協力していただくということですわ。もう一つ、神器の属性の問題があります。私が火であるように、自然を操る天族も一人一人扱える属性が違うのです。神器にも属性があるのなら、天族の属性に合った神器でなければカムイはできない。その通りですわ。この弓は水の神器のようですね。そしてミクリオさんは水の。さあ行こう。スレイさんはミクリオさんを陪審にしたくないんです。なぜだ。行こう。私を重視にしたのと同じことだろ。アリーシャは必要としてただろ、自分の夢のために同志の力を。Mm. Kan jag inte ta bågen eller? Han är här, Mikleo. Jag tar den. Oh, ja. Sre, yumi no daiza ni nani ka kaite aru. Tur att jag gick tillbaka, L3. Dore dore? Iseki ya ibutsu o kigaru ni mochi kaettari傷つけちゃダメだからね。もちろん宝箱は別だけど。やけに強いノリですわね。いえ、洞窟と学術研究は本来紙一重、行為の本質を見極めよという教えではないでしょうか。こっちは重すぎですわ。そういう解釈もできるけど、これは昔の人が残した冗談じゃないかな。なるほど、遺跡は人が作ったの。個人は私たちと同じ人というわけか。深いものだな。本当に真面目なんですね、アリーシャさんは。そうや。Innan vi springer vidare här då, eftersom vi har två vägar att gå, så väljer jag att runda av det här. Det är dags för det. Tack för att ni tittar. Ett avsnitt av det här spelet är avklarat. Grymt. Sign out. Game on.